Ja, ibland får man ju för sig att man ska ut och tävla och så, va? Ja. Och då har jag några tips. Då till exempel så sätter man på sig ett par fotriktiga stövlar med stålhätta, ett par skitiga svarta jeans, en tröja som jag kan inte ha dragkedjor. Jag får ju inte låna Nisses jackor, för dragkedjor faller alltid i delar när jag använder dem, va? Så, ja. Och så, och sen en sån, och så mössa då, va, om man har trasiga öron som jag liksom. Och sen så hästen då. Dammig, smutsig, så, jättefin, så, jätteskyttig, så. Och då tittar man på sig själv och så tänker man så här ska jag inte se ut på tävlingen. Skitsmart. Åh.